vad? Nu ska vi tillsammans här, nämligen göra en grej som vi gjorde då 2010 på den här scenen. Och då är det faktiskt att vi behöver ett gäng med gitarrister. Så fram David Henke, vi behöver få in Janne Schaffer, vi behöver få in Tommy Johansson. Ja. Och vi behöver faktiskt så här, att ni behöver faktiskt vara med lite grann. Tog ni emot de här luftgitarrerna som på vägen ner här nu? Ja. För nu är det faktiskt luftgitarrläge på riktigt. Och då säger jag säger bara en gång, stopp! Yes. Ja, perfekt. Och då är det, jag vill se mosminen, lite rockig min på. Kan man slänga med håret, så slänger man med håret. Jo, man, har man inget, skit i det. Vi kör fast. För det här är världens bästa rocklåt. Den här tar vi in er ända in i pausen. Mina damer och herrar, Smoke on the Water. We'll be right back.
in the sky. Vi ses om 20 minuter. Tack!